Ja, Johanna Larsson, nu när det är över och Sverige har vunnit, hur skönt är det för egen del att få igenom de här två matcherna? Absolut, jätteskönt. Men hade jag stått här och vunnit mina två matcher och vi ändå hade stått som förlorare, så hade inte det spelat någon större roll i så sätt. Så att, det är vinsten, hela laget, som är det roliga. Säg något om din lagkamrat som har varit med ännu längre än vad du själv har varit, Sofia. Hon är oerhört stabil. Absolut, hon har ju spelat fantastiskt egentligen hela året. Så det kändes skönt att ha med sig Sofia in till den här landskampen då. Så hon pallade för trycket och gjorde det jättebra. Men det gjorde du också? Ja, lite grann. Nej, men var det skönt? Är det en liten lättnad ändå att få igenom de här två matcherna och ha som ett litet avstamp? Absolut, det var jätteroligt att få vinna här på hemmaplan inför den här publiken och göra det på det sättet, så det känns bra inför nästkommande tävlingar, så det är väldigt bra. Rent konkret då, hur gör man praktiskt för att ställa om från inne till ute snabbt nu som du ska göra och åka till grus? Ja, det blir kanske en, två träningspass och sen är man inne i det. Nej, men det är bara att ställa om mentalt och så kommer man in i det snabbt också. Är du sliten fysiskt efter en sån här helg? Inte så mycket fysiskt, men det blir ju klart en urladdning. Det kände jag redan när Sofia slog in matchbollen där. Att yes, och sen liksom gick man ner lite så. Så det blir helt klart en urladdning. För svensk tennis och för Svenska Tennisbundet och för alla runt om så är det naturligtvis otroligt viktigt medialt och uppmärksamhetsmässigt att damerna nu ligger i World Group nästa år. För dig och de runt om, alltså att veta att man har en hemmamma eller bortamatch en... Vad är skillnaden mot att ligga i Europagruppen? Alltså stor skillnad. Jag tycker det är mycket, mycket roligare att spela den här formen av landskamp än att åka till den lägre divisionen och veta att man har fyra tuffa matcher och ett jävla slit för att ta sig uppåt. Så att helt klart så föredrar jag att vara i World Group och få de här landskamperna. Så nu är det bara att jobba oss uppåt så vi slutar nästa år i ettan. Är det också så att veckan blir bättre för dig för att det är också en ren träningsvecka och matcher på helgen istället för att man spelar matcher? Ja, nej, men det blir det. Sen vi har ju så roligt i laget och sådär också, så då blir det lite mer avslappnat några dagar extra innan och sen på helgen så gäller det väl att tagga till det. Lycka till framöver. Tack så mycket.